Så, vi ska gå igenom potensekvationer idag. Och vi ska börja med ekvationen som jag tror att ni redan känner till någorlunda i alla fall. Om vi har en sån här ekvation, x upp till 2 är lika med 16 till exempel. Så tror jag säkerligen ni vet att för att lösa den och få reda på vad x är så tar man roten ur på båda sidorna. Så vi tar roten ur på den sidan och på den sidan. Och då får vi att x är lika med 4. Men vi kan ju se att om x är minus 4 så blir minus 4 gånger sig själv, alltså minus 4 gånger minus 4, också 16. Så med andra ord så kan det vara båda de här lösningarna. Så den här lösningen x upp till 2 lika med 16, den har två lösningar plus minus 4. Däremot så kommer en liten lurig grej här, att roten ur 16, det är bara plus 4. Så roten ur någonting, det är alltid det positiva talet. Och det är just den positiva lösningen till den där ekvationen. Så den där ekvationen, x upp till 2 lika med 16, har två lösningar plus minus 4. Så skulle man vara noga med att skriva lösningen på den här då, så skriver man att x lika med plus minus roten ur 16. Och roten ur 16 är bara 4, inte minus 4. Så plus minuset hamnar innan. Det är en liten detalj om det bara. Så ja, om vi skulle ta och försöka oss på att lösa en ekvation då som innehåller detta. Så kan vi ju kanske försöka med 2x upp till 2 är lika med... Vad ska vi hitta på? Vi tar 4. Ja, då får vi se vad vi kan göra om det. Vi delar med 2. Och får x upp till 2 är lika med 2. Och nu ska vi hitta det tal som gånger sig själv blir 2. Och det är inte så himla lätt att göra i huvudet. Så vi får tänka så här att x är plus minus roten ur 2. Och roten ur 2, det är ju verkligen inte lätt att ta i huvudet. Så här får man då använda miniräknaren på något sätt. Och roten ur 2 är ungefär 1,41 om man inte minns fel. Så ibland får man använda miniräknaren, ibland går det i huvudet. Som sagt, roten ur 2 är ändå ett positivt tal. Så därför sätter vi plus minus för att vi ser att det finns möjligt att det skulle kunna vara både positiv och negativ lösning till den ekvationen. Det man kan titta på mer är det här. Att eftersom om vi har x upphöjt, nu ska vi se, x upphöjt till 2 ska vara lika med 5, säger vi. Och så tar vi roten ur på båda sidorna så vi får att x är lika med plus minus roten ur 5. Så kan man ju säga att roten ur 5 är det tal som gånger sig själv blir x. Hur ska jag uttrycka det här på ett bra sätt? Jo, då kan vi tänka så här att kan man uttrycka den här roten ur på något annat vis? Förlåt om jag gör det lite krångligt nu. Men det kan man faktiskt. Om vi tänker så här att 5 är ju egentligen 5 upp till 1. Och så tänker vi, vad är det vi gör egentligen här när vi får den där tvåan att bli en etta som det är vi egentligen gör? Det var ju upphöjt till 2 men det blir egentligen upphöjt till 1. Och då kan man ju tänka så här att om vi kommer ihåg våra potensregler från förut så vet vi följande att a upphöjt till x upphöjt till y blir a upphöjt till x gånger y. Så det är kanske det vi egentligen har gjort här, att vi har tagit a upphöjt till x, det vill säga i vårt fall x upphöjt till 2, upphöjt till någonting så att produkten blev 1. Så jag försöker förklara det här i detalj då. Så det vi kanske har gjort här, det är att vi har tagit x upphöjt till 2, upphöjt till någonting till, som blir 1. Och 2 gånger någonting ska bli 1, då måste det vara en halv. Om vi ska ta upphöjt till en halv på ena sidan så måste vi ta upphöjt till en halv på andra sidan. Och
2 gånger en halv, det blir just 1. Så då blir x lika med 5 upphöjt i en halv. Och sen var det också, det skulle vara 2 lösningar. Så med andra ord så kan vi säga att 5 upphöjt i en halv, det är samma sak som roten ur 5. Alltså detta. Roten ur 5 är alltså samma sak som 5 upphöjt i en halv. Och det kommer från den där potensregeln. Hoppas jag inte var för snurrig när jag förklarade det. Så det här ska vi använda nu när vi ska fundera på det här till exempel. Vi tar x upphöjt till 3 är lika med 8. Då kan, det här kan vi faktiskt lösa i huvudet. Något tal gånger sig själv 3 gånger ska bli 8. Jo, det är 2. Kan det vara minus 2 då? Minus 2 gånger minus 2, det är plus 4. Gånger minus 2 är minus 8 och det stämmer ju inte. Så när vi har en udda exponent så där, då får vi inte den negativa lösningen också. Så det är bara när vi jämna exponenter 2, 4, 6, 8 och så vidare. Det kan ni fundera vidare lite på. Men vi ska se om vi kan på något sätt använda samma teknik här nu då. Nu har vi på något sätt gjort om trean till en etta. Och det vi egentligen gjorde, ska vi se, jag skriver upp allting ihop igen, är lika med 8. Det vi egentligen gjorde nu, det var att vi gjorde så här. Att vi tog det upphöjt i en tredjedel på den sidan. För att 3 gånger en tredjedel blir 1 och det är det som står där. Och då var vi tvungna att ta upphöjt i en tredjedel på den sidan också. Och då blev nästa steg att det blev x är lika med 8 upphöjt i en tredjedel. 8 upphöjt i en tredjedel, det kanske några av er känner igen att det är tredjeroten ur. Och det kan vi även se på den där ekvationen, att vi ska hitta det tal som gånger sig själv blir 8. Gånger sig själv 3 gånger blir 8. Det är ett annat sätt att skriva det här på, som man kan skriva sådär. Tredjeroten ur. Om man ska skriva kvadratroten eller den vanliga roten ur, så skriver man då på det här sättet. Om det nu skulle vara kvadratroten ur 16 som vi hade förut. Det är lika med 4. Och i det här fallet, tredje roten ur 8 är 2. Så tredje roten ur 8 är samma sak som 8 upphöjt till en tredjedel. Så det här kan vi kanske formulera i någon slags liten regel här. Att vi har enteroten. N kan vara vilket tal som helst. Enteroten ur A är samma sak som A upphöjt till 1 delat på N. Så, vi kan väl försöka oss på någonting. Vi gör en liten ekvation här bredvid. Vi ska lösa den här ekvationen. 3x upphöjt till 5 är lika med... Vi kan väl ta favorittalet. 18. Gött. Vi börjar med att dela med 3. Det vet vi hur det funkar. Då får vi att x upphöjt till 5 ska vara lika med 6. Och så använder vi oss av den här metoden då. Vi upphöjer båda sidorna i en femtedel för att exponenten på x ska bli 1. Så gör man det här snabbvägen så blir det helt enkelt sådär. Och när det är en udda exponent så vet vi att det blir bara ett positivt tal det här. Det blir inte plus minus det där talet. Och för att räkna på 6 upphöjt till en femtedel är, så hittar det talet som gånger sig själv 5 gånger blir 6. Det är inte så lätt att hitta. Så vi kan ta 6 upphöjt till en femtedel. Och då får vi att det är ungefär 1,43. Och så fortsätter det med en massa decimaler där. Bra. Jag tror det var allting om grunderna egentligen. Och så, som sagt, då, tänk på det att tredje roten ur till exempel, eller fjärde roten ur någonting, vi kan ta fjärde roten ur 16 till exempel. Det är alltså det positiva tal som gånger sig själv blir 16. Roten ur är alltid ett positivt tal. Sen är det lite skillnad på om det står sådär, om det står så. Så ska vi leta efter alla tal som löser ekvationen, men just roten ur, det blir bara det positiva. Så får man sätta plus minus framför. Ska förklara det senare i kursen varför det är så. Så med andra ord så blir det här 16 upphöjt till en fjärdedel. På miniräknaren, så de flesta miniräknare brukar man skriva någonting
sånt där då, för att räkna ut det. Och i det här fallet så kan vi ta det i huvudet, för 2 gånger 2 det är 4. Gånger 2 igen blir 8, gånger 2 igen blir 16. Så där, i det fallet så är det 2. Men det här är det absolut viktigaste ni ska få med er, att vad fjärde roten nu betyder. Jo, det är tal som gånger sig själv blir det som står under rottecknet, och att det är samma sak som det som är där. Bra. Då ger vi oss med det. Titta på det och så pratar vi vidare på lektionen. Hej!